Susanna. Nej, men. Hej och välkomna till den här presskonferensen med förbundskapten Janne Andersson. Hello and welcome to this press conference with Sweden manager Janne Andersson. We'll open the floor for questions. Martin, fotbollskanalen, varsågod. Hallå Janne. Hej. Hur ser du på den här matchen och vad tänker du om att ni slutar etta? Jag är ju jätteglad för att vi slutar etta i gruppen. Vi vann gruppen i VM för 3 år sedan. Nu är vi i gruppen här igen, så att det är jag extremt glad för. Vi får också några dagar extra vila jämfört med vad vi hade fått annars. Så att jag är väldigt stolt och glad för det. Sen om man tittar på matchen som helhet så gör vi ju tidigt mål. Och det, någonstans möter vi ett Polen som är... De är inte desperata i första halvlek, men de börjar attackera mer och mer. Sälja av mer och mer folk framåt, och andra halvlek blir det definitivt så. Så att när vi gör 2-0-målet hade vi hållit ut där lite mer. Lewandowski gör en fantastisk prestation, men vi skulle inte tappat boll. Han skulle inte fått läget. Men han nu får det, så blir det 2-1 och då blir det en kamp hela vägen in i mål. Ja. Men hade vi hållit 2-0 där så tror jag vi kunde kontrollerat matchen på ett bra sätt. Spelare som kommer in, avbytare som kommer in, ersättare som kommer in och gör det bra tillför den energin som vi vill ha in i laget. Så att vi kan göra saker och ting bättre som alltid när man analyserar en match, för det ska vi göra sen. Men jag är bara glad och stolt nu över att jag har krigare. Det är krigare som är där ute. De fightas, tar med tusan i 90 minuter och vända match. Så att jag är jätteglad för det. Ja, du är inne på det, inhopparna där, Dejan Kulusevski. Vad säger du om hans inhopp? Ja, Dejans inhopp är ju jättebra. Han har ju avgörande egenskaper. Han har ju varit sjuk covid. Alltså hade ett 15-20 minuters inhopp senare som vi pratade om då och nu. Starta honom var inte riktigt framme vid. Jag visste inte riktigt om han skulle palla det i den här värmen, hur det var sådär. Så han hade kunnat starta, men jag valde att inte starta honom. Nu kommer han in och gör precis det man ska som inhoppare. Även Viktor Claesson då, med avgörande prestationer. Det är jätteroligt att de kommer in och tillför grejer på det sätt de gör. Det är svårt med att hålla Dejan utanför startelvan nu, tror du? Ja, jag tänker inte fundera på startelvan till tisdag kan jag säga idag, utan nu ska jag njuta och vara glad över att vi har vunnit gruppen, och sen så hinner vi har gott om tid nu och förbereder oss för tisdagens match. Tack. Tack. Tack så mycket. Annel Expressen, varsågod. Ja. Tjena Janne, jag vet inte om du hör mig. Jo, jag hör dig. Det är bra. Ja, härligt. Det blir Glasgow på tisdag, vad det verkar, mot Ukraina. Vad spontan första känsla? Ja, jag har inga känslor alls, höll jag på säkerheten nu. Jag är rätt mör efter den här matchen. Och det enda jag är glad för att vi spelar som vi sa på tisdag, att vi får 6 dagar nu att verkligen återhämta oss. Och sen kommer vi ha koll på grejerna, om det är nu Ukraina vi möter, kommer vi ha koll på när vi kommer fram till tisdagen. Så just idag så är har jag egentligen inte så mycket att säga om det, om jag ska vara ärlig. Mm. Vad säger du om Forsbergs insats? Ja, alltså Emil, det är roligt ju med Emil. Jag sa till om det är rätt så okej arena var på, va? Ja, det tyckte han. Så att han gör det jättebra och har ju avgörande kvaliteter. Så att avgörande, i den här typen av matcher som blir tajta och täta, så är det viktigt att ha de här spelarna som kliver fram. Vi har folk som fightas och krigar och gör grejer, men även de avgörande spelarna, att de kliver fram. Och det är jätteroligt att Emil får göra 2 mål på ett bra sätt. Att Emil visar den här förmågan att kliva fram hela tiden nu. Vad är det du känner liksom funkar för honom? Det vet jag inte. Vi hade väl någon, jag fick någon fråga på en presskonferens tidigare. Jag känner att Emil han är lugnare i sig själv på något sätt. Men han har alltid varit en bra fotbollsspelare. Men han har på något sätt tagit, och det tror jag också själv har uttryckt, att han på något sätt han är lite mer harmonisk, och på det sättet så blir det också bättre på fotbollsplanen, tror jag. Sen har han ju alltid varit bra i landslaget i mitt sätt att se på det. Men det är roligt att han får göra de här avgörande grejerna. Mm. Du bytte ut Robin Quaison där efter strax innan timmen, och så kommer Dejan in och gör ett piggt inhopp. Har man ännu mer huvudbry över anfallet nu, hur man ska formera det när alla gör liksom starka insatser och liksom på något sätt växeldrar med fina prestationer?
Ja, det både och, va. Det ena är ju såklart att jag tänker inte ta ut laget idag till som ska spela på tisdag, utan här får jag ju smälta sådär. Men samtidigt är det en skön känsla att veta att jag har folk att välja på, spelare att välja på som kommer in och bidrar när de kommer in. Robin kom in senast, gjorde det bra idag, kommer Dejan in och gör det bra, Viktor Claesson kom in och gör det bra och så vidare. Så att vi har spelare, vi har en trupp och truppen ska ju bidra när de får chansen. Så att jag känner mig jättenöjd med de vi har. Och sen som sagt nu, det är 6 dagar till match, jag tänker inte tänka en sekund på det då. Jag lovar, inte en sekund. En avslutande fråga då. Det är ett par polska spelare inne på att de inte hade någon tur med sig här på slutet och att Sverige kanske hade den på sin sida. Hur känner du kring det där med tur och så? Ja, nej, de får tycka vad de vill om tur. Det har jag ingen kommentar till överhuvudtaget. Utan vi vann matchen med 3-2 och jag är nöjd med det. Tack Janel. Andreas, TV4, varsågod. Jag håller fast vid Ukraina där. Har du sett dem någonting, Janne? Som hastigast bara. Jag har ingen klar uppfattning. Därför att vi, som jag sagt innan, man håller på med sitt eget, sen slötittar man på lite matcher. Så att vi kommer ha koll när vi kommer fram. Det är en del i det här att vi har 6 dagar nu. Det är också att våra analytiker har tid på sig liksom och verkligen fingranska vad det är för typ av lag. Så jag kan inte säga något speciellt faktiskt. Ja, om det nu stod mellan dem och Belgien och Kroatien, känns det om man ska värdera de 3 lagen som att det ändå blev bra, eller? Jag uttalar mig aldrig på det sättet, därför man vet aldrig förrän i efterhand. Alla lag som är så här långt framme är bra fotbollslag, men vi vann gruppen och vi får längre vila och det var det viktigaste. Och sen som sagt så får vi förbereda oss för den motståndaren vi får. Om det nu är Ukraina, jag har inte koll på det, men är det säkert att det är det, så är det de vi ska förbereda oss för. Vad är andra halvlek där, så när ni gjorde alla de här byten, det såg ut som ni var på väg att klappa ihop nästan. Vad berodde det på att ni fick den tunga perioden där? Vet inte faktiskt om jag ska vara ärlig. Dels tror jag att det är ju rätt varmt. Alltså, och vi fick springa en del. Så att det kan ju vara en del i det hela. Och sen så fick de ju, de hade ju liksom rätt mycket boll och vi kom lite sent in i dueller och sådär. Så de fick ett tag på matchen där och började bli lite halvdesperata. Och då kom vi inte riktigt ur det tillräckligt bra. Och då blev det jobbigt liksom. Så att, men sen så tycker jag vi rättade till det igen och skapade bra lägen. Så att, men fotboll är ju så. Periodvis så kan man ju hamna under tryck och framförallt mot ett lag som måste vinna matchen. Och de är ju ett skickligt lag. De har ju många bra fotbollsspelare i det här laget. Inte minst Lewandowski. Så att jag tycker som helhet att vi försvarade oss bra, men vi hamnade onödigt lågt. Hade vi löst det lite bättre ett antal gånger eller hållit 2-0 mot lite längre så tror jag att vi hade kunnat säkra den här segern lite tidigare. Tack. Tack. Tack, Petra, varsågod. Ja, där kommer ju, yes, där är jag med. Du gav chansen till Quaison från starten den här matchen. Hur tyckte du att han tog sig an den uppgiften? Hur klarar han det? Det var en svår match för att få, både han och Alexander Isak. Det som vi hamnade i första halvlek är ganska bra. Då känner jag att vi har ganska bra koll. Men det vi hamnade i sen när de började kliva på oss högre, vi hamnade i lite för långt spel och ofta centralt. Och där är de väldigt starka på lacken. Så att det var en otacksam match som forward, tycker jag, både för Alex och för Robin. Men kämpa på där framme, precis som jag vill att de ska göra. Sen hade jag hoppats att vi kunde sysselsätta dem med lite mer matnyttiga bollar än vad vi gjorde. Dejan då, som vi pratar om, han kommer ju in i det här mästerskapet med en väldigt svår situation med hela karantänen och covid-situationen. Hur känner du inför det, som han, hur han hanterar den här situationen? Nej, men han har hanterat det jättebra. Han var ju jättesugen på att spela från start. Jag hade ju inga restriktioner från läkarna idag. Sen tyckte jag ju att Robin gjorde ett bra inhopp senast och vi behövde ett djupledshot, pratade vi om innan. Och jag var inte riktigt säker som sagt på om Dejan var framme för att spela 90, utan det kunde bli ett ganska tidigt inhopp. Och därför valde jag att välja som jag gjorde, och Dejan kom in och tillför precis det som man vill att inhoppar ska göra. Tillför energi och tillför den kvaliteten han har. Så att jag tycker han har gjort det jättebra, hanterat hela situationen på ett jättebra sätt. Nu hör jag inte dig.
Nej, okej. Okay. Nu hör vi dig. Nu hör du. Bra. Lustig gick ut. Var det någon smäll eller var det mer att han var trött? En krampkänning, att han kände av det och därför valde vi att byta honom. Och slutligen, vi går vidare hela tiden här och lyfter blicken framåt. Men beskriv bara dina känslor och vad ni sa till varandra där nere. Nej, det var jättesköna känslor. Och vi alltså, det är som sagt, vi vann gruppen i VM för 3 år sedan och nu vinner vi gruppen här. Skapa, sätta oss i bra läge för fortsättning. Och sen gäller det att förvalta det läget. Och det får vi prata om sen. Men däremot själva känslan nu i slutsignalen och det på det sättet, alltså det är krigare. De är fantastiska spelare vi har. Som de offrar sig för varandra och som de fightas där ute. Så det är all heder till dem. Tack Petra. Mattias, varsågod. Hallå Janne. Nu är ni, vi har gnällt en del över det svenska spelet. Och det har varit lite pika för motståndare. Nu står ni här som gruppsegrare. Hur är... Kan du säga att det inte känns lite extra skönt ändå? Nej, det spelar ingen roll för mig. Alltså, det har jag inga... Alltså, folk tycker och tänker, oavsett vad jag gör, vilka beslut jag tar och hur vi spelar, så kommer det alltid finnas synpunkter. Och det har jag bestämt mig för länge sedan, att det bryr jag mig inte om. Jag kan inte bry mig om det, utan jag måste veta vad vi gör för någonting, hur vi spelar och varför vi spelar som vi gör. Sen finns det förbättringspotential, det finns mycket i den här matchen, många delar som vi kan göra bättre. Men helheten är ju ändå att vi sitter här med 7 poäng, och det är jag jätteglad för. Men jag har ingen sån att jag liksom... Vi skriver det på näsan på någon. Det har jag inget behov av överhuvudtaget. Första målet var att gå vidare från gruppen. Målsättningen nu gissar jag vinna 1/8-finalen, men vågar man lägga ribban lite högre? Nej, det vågar man inte, för man ska inte göra det. Alltså, vi har en match på tisdag och det är den matchen vi siktar på att vinna nu. Och gör vi det så får vi en match till. Det är så det funkar. Så att jag pratar inte om någonting som är längre fram än nästa match. Jag har aldrig gjort. Nu ska vi njuta och glädjas ikväll. Och sen så återhämta oss imorgon och sen fira midsommar i Göteborg. Och sen så bygger vi ny energi in i matchen på tisdag. Som sagt, det har varit en del kritik mot ditt spel, men hur tror du att motstånd gillar att möta Sverige i detta mästerskap? Jag tror inte de tycker om att möta oss alls, om jag ska vara ärlig. Jag tror vi är ganska jobbiga att möta. Och det är en av de grejerna vi pratar om också, att det ska vara jobbigt att möta oss. Så att, sen som sagt, vad folk tycker om vi spelar och inte spelar. Vi möter ett jättebra fotbollslag idag. Polen är ett bra fotbollslag. Alltså... med en världsstjärna som får, som visar sina kvaliteter vid några tillfällen. Så att jag är jätteglad för att vi kan hantera den typen av motstånd på det sättet vi gör och vinna matchen. Tack. Tack. Tack så mycket Johan, varsågod. Flink alltså. Yes. Ja Janne, du vill inte prata så och värdera motståndare som det kunde bli, men bortsett från känslan att vinna gruppen, var det på något annat sätt viktigt att vinna gruppen? Ja, vinna gruppen. Det låter det som spelar roll om det är vitt Kroatien eller Belgien eller Ukraina. Nej, men alltså det funkar inte så för mig att sitta och spekulera det innan. Det enda som var viktigt för mig som jag har pratat om, det är att kunde vi få, vi skulle spela på söndag om vi blir 3, vi skulle spela på måndag om vi blir 2, nu får vi spela på tisdag, det är viktigt. Sen i efterhand kan vi sitta och analysera hur matcherna var, men de här lagen vi skulle möta, oavsett vilket av dem, så det är jättetuffa matcher. Det är jättetuffa matcher vi ska ta oss an, oavsett vilka det hade blivit. Så jag funderar inte på det sättet. Och nu har vi spelat den här matchen, då ska vi förbereda oss för nästa match sen, så jag har inte värderat mer. Men däremot tyckte jag vilan var bra, att vi får extra ledigt, det tycker jag var jättebra. Motståndaren får 2 dagar ännu mer vila än vad ni får. Vi var inne på det igår. Vad säger du nu efter matchen? Han är ju stor inför 1/8-delen med, trots att ni är gruppetta och de är grupptrio. Ja, i grunden som jag sa igår, att jag kan ju tycka att man ska nog fördel som gruppetta. Samtidigt så är 6 dagar, det är rejäl vila. Där hinner man återhämta sig på ett bra sätt. Så att, hade det varit lite färre dagar, då kunde jag tyckt att det inte var riktigt schysst. Sen är det ju lottat på ett visst sätt. Det här, om man säger slutspelsträdet sen och hur det blir och så. Någon får ju mindre och någon får mer vila. Men 6 dagar är tillräckligt för oss. Så kan jag säga. Vi såg någonting med Janne Gustafsson som gick emellan där efter matchen eller någonting. Var det något tjafs eller något sånt? Nej, det såg jag inte. Men där, en av deras ledare var ju inne och ville ta bollen och sätta igång den.
och eller de vill ju ta den, då tunnlar jag i honom, så han blev väl lite mer irriterad då, men jag var helt nöjd med den tunneln. Men sen var det lugnt, så det är inget konstigt. Vi snackade efter han och jag hade varit precis likadan, så att de jagade ett mål och de jagade bollen när den gick där, så inga konstigheter med det. Det andra vet jag inte om du efter slutsignal, det har jag inte sett. Hur länge sedan var du slog en tunnel? Det förekommer nog, men det är nog några år sedan jag vågar mig på att sparka på en boll överhuvudtaget. Så att, nej, det var inte för att håna på något sätt, utan han kom precis och petade till det mellan benen på honom. Men som sagt, sen var det klart, och då efter matchen så pratade vi med varandra och var goda vänner igen. Till sist, bara du snackar om krigare. Sebastian Larsson är 36 år. Den här värmen spelar 90 minuter igen. Vad säger du om hans insats? Sebban är fantastisk, alltså vilken lojalitet han visar mot övriga medspelare, mot laget, mot mig och hur vi ska spela. Så Sebban är för mig en riktig hjälte på det sättet. Men det är många där ute idag. Det är många som gör det. Men visst, 36 år gammal och har så mycket spring i kroppen fortfarande. Det är imponerande. Tack Johan. Tack. Anton TT, varsågod. Ja, ni är ju vana vid att släppa in rätt få mål, men idag blir det två. Hur tycker du försvarsspelet funkade då? Det funkade totalt sett väldigt bra. Men sen kan vi säga att det första målet är en fantastisk prestation av Lewandowski. Det får man väl ge honom. Jag tycker förspelet till det kunde vi hanterat lite bättre när de hann boll. Men nu blev det som det blev och då visade han sina kvaliteter. Sen det andra målet så går vi lite på samma boll. Jag har inte hunnit titta på det och analysera sönder det ännu. Men han är ju skicklig. Alltså det finns ju någon anledning till varför han fick Ballon d'Or och varför han ses som kanske världens bästa forward av många. Så att det är en fantastiskt skicklig spelare. Han gör två mål på oss idag och det är klart surt. Samtidigt så gör vi tre. Och det är väl det jag tittar på då, att det är jag glad över att vi vinner matchen. Du nämnde att det ska ju firas midsommar och nu har ni ju så mycket vid. Ni kan få. Blir det att ni tar ut svängarna extra mycket? Ja, det har jag inte ens funderat på. Fira midsommar för mig, det är alltså att äta sill och nypotatis. Det är bra grejer. Och det vet jag att Gustav och Kock har pratat om han ska fixa. Det är jag väldigt nöjd med. Så att det är väl så vi tar ut svängarna. Sen vad som är övrigt att göra, det får vi se. Men killarna är värda att få ta det lugnt någon dag och återhämta sig rejält. Tack. Tack så mycket. Patrik, varsågod. Tack så mycket för det. Du Janne, var det här en svår match att coacha med tanke på att det var så, det svängde en hel del och så? Eller rättare sagt, var du lugn hela tiden som det fanns någon som var? Nej, lugn är man inte. Jag är nog ungefär likadan alltid, hörde jag på sig. Men svår coacha utifrån att vi har byten och hur vi skulle göra med dem och när vi skulle göra dem. Därför att vi har ju tre tillfällen utöver pausen och fem spelare att byta. Och där var vi ville ju inte ta det för tid. Nu fick vi ändå vara tvungna att ta det sista bytet ganska tidigt. Och som väl var åka de hålla ut där. För det var många som var trötta. Så det var nog mer det som rörde sig i mitt huvud. Hur vi skulle använda bytena på bästa sätt. Nu tycker jag det blev bra som det blev. Men det var många tankar på vägen där. Jag pratade med Roger Sandberg igår som sitter i Glasgow där och suttit där i 10 dagar. Det är ju extremt speciella covid-lagar eller regler som gäller i Glasgow. Det känner du säkert till. Nu ska ni ju dit. Har ni pratat om det? Eller kommer ni prata om det snarare? Nej, inte mer än att det är speciella regler som du säger. Jag har inte tittat på det i detalj och vi har inte pratat i detalj hur vi ska göra heller. För det är som sagt först ikväll vi blir klara. Så att det har varit olika scenarier. Men vi kommer definitivt prata om hur vi ska hantera det på bästa sätt utifrån de reglerna som är där. Och så får vi ta det efterhand helt enkelt. Tack. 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 Olof, varsågod. Janne, jag tänkte höra om matchplanen. Hur mycket är matchplanen? Hur mycket är det att Polen är bra som gör att ni i perioder är väldigt tillbakatryckta? Ja, vi bestämmer ju inte att vi ska spela så djupt som vi gör, utan vi vill ju variera och kunna komma upp. Sen satte de hög press på oss och de blev ju mer och mer desperata efterhand och då blev vi ju mer och mer tillbakatryckta. Samtidigt så gick man att vi tar ledningen första minuten och leder matchen, så blev det ju lite speciellt. Då blev de ju ganska tidigt och inser de att vi måste gå upp och köra eftersom de behöver vinna. Så att vår matchplan är definitivt inte att de ska komma till så många inläggslägen som de gör.
och kommer till så många situationer runt vårt straffområde, utan det, matchen faller ut på det sättet utifrån förutsättningarna som är. Sen tycker jag att de perioderna när vi väl liksom kom upp med laget och spelade, så kunde vi skapat fler målchanser och ha några lägen till. Så att jag, det är som alltid, det är två lag på planen och de hade en halv desperat inställning redan efter vårt 1-0 mål att det börjar smyga sig in hos dem efterhand. Jag tycker första halvlek, då är vi ändå, då ser det ut ungefär som jag vill. Sen efterhand börjar de pressa högre och kliva mer och mer, och då hamnar vi lite långt ner. Men som sagt, vi ska analysera matchen i efterhand och så får vi se vad vi kan göra bättre, men resultatet är jag nöjd med. Inom mittfältet känns lite att de kommer inte i spel så mycket som jag gissar att du vill att de ska göra. Vad beror det på? Svårt att säga, men ett kan man ju säga att de här lagen är markeringsriktade som vi pratar om, och de kliver på väldigt mycket och vi löser liksom inte. Jag pratar ofta om att lösa första pressen. Gör man det så kommer det ytor, och både de och jag tycker egentligen våra forwards har en ganska otacksam uppgift här, för att vi blev alldeles för centrala. Att istället för att spela vid sidan om deras balansspelare eller spela ut på kant mer, söka våra forwards där, så spelar vi ganska mycket centralt, och då är deras tre mittbackar väldigt starka i det spelet. Så att vi hamnade i det här fast vi visste om att vi ville spela på ett annat sätt såklart. Men totalt sett så kan jag inte säga att jag är missnöjd med det ändå. Men visst, perioder i matchen kan vi göra bättre, och det får vi titta på imorgon när vi analyserar det. Efter att du tunnlade den polske ledaren så var det ju lite tumult, och han fick gult kort också om jag inte missminner mig, eller? Ja, han fick nog gult kort. Det är ju en riktig bra utdelning. En tunnel och gult kort på motståndaren. Ja, den här gången var jag helt oskyldig. Han kom in i vårt tekniska område. Att jag tunnlade honom, jag kunde inte låta bli för det blev, men det var absolut inte för hårna som jag sa innan på något sätt. Men han har ju inte där in att göra, så kan vi sammanfatta det. Om du nu ser att liksom, vi hade Jimmy Durmas i TV4 studio som pratade väldigt mycket om Daniel Ekvalls betydelse, att han liksom, just sån här situation om man tappar 2-0 ledning till 2-2, vi trodde fortfarande var möjligt med Daniel Ekvall. Hur mycket har han betytt för er? Daniel, totalt sett, jag jobbade med honom i Norrköping 5,5 år, sen tog jag med honom in i landslagsledningen, och han generellt, alltså, pratade med spelarna om hur vi kan göra varandra bättre på planen, vad kan vi liksom göra under matchens gång och hur kan vi förbereda oss och så vidare. Och Daniels betydelse där, den är stor. Han är duktig, Daniel. Han brukar säga att han är en idrottspsykolog som begriper lite fotboll också. Jag är en fotbollstränare som begriper lite idrottspsykologi, och där har vi enats någonstans på vägen. Och den omklädningsrumpsykologin som jag pratar om, den klär han i vetenskap på något sätt. Han lutar sig mot att det är faktiskt så här det fungerar. Så det är inget hittepå, utan det han pratar om, det gör han väldigt tydligt och bra för spelarna. Och också får spelarna med sig i resonemang och diskussioner på det sättet. Så han är en av många viktiga ledare i det här gänget. En sista fråga bara. Börjar ni smygstarta midsommarfirandet på flyget hem nu? Vi ska äta på flyget hem, och då får man ta en pilsner till maten om man vill. Okej, okay. Tack. Då tar vi sista frågan till Linn från Aftonbladet. Varsågod. Hej Janne, jag bara undrar, kan du säga någonting om vilka förberedelser du känner inför nästa match som blir extra viktiga? Ursäkta, jag hörde inte vilka. Testa igen, Linn. Jag undrar om du kan säga några av förberedelserna. Nu kör jag. Jag undrar om du kan säga några av förberedelserna som blir extra viktiga inför nästa match, så här direkt efter att ni har spelat klart den här matchen. Nej, men det är som alltid det, och framförallt nu att vi får de här några dagar mer, någon dag mer om vi har fått en blir två eller tre gruppen, gör ju att vi hinner återhämta oss. Och det handlar ju om återhämtning, rehab, att se till att man tankar på och fyller på kropparna igen och verkligen får återhämta sig. Och det är absolut det vi koncentrerar oss på nu. Det är det viktigaste. Så att när vi väl kommer framåt, kan vi säga lördag någonting, torsdag imorgon, fredag, lördag, så ska vi börja titta på kommande motståndare. Och då kan vi börja bygga upp ny energi. Så det är egentligen återhämtning som är det viktigaste nu. Jag har en fråga där. Vi pratar mycket om att springa i den här rekordhettan i Sankt Petersburg. Men hur jobbigt är det att vara förbundskapten i den här rekordhettan? Nej, jag har inga problem med det.
Det är, jag har inga som helst problem med det och att det är varmt. Jag gillar värme faktiskt på det sättet. Så för mig är det inga konstigheter. Man får dricka, det har väl gått en 5-6 flaskor vatten här nu under eftermiddagen. Men det funkar, det är inga problem. Då tackar vi så mycket för uppmärksamheten. Tack så hjärtligt. Bye.